Ska jag köra presentationen direkt? Så, hej och välkomna. Ja, du kan sätta igång den, Victor. Välkomna till dagens webbinar här på SuperOffice. Idag ska vi prata lite grann om hur man med SuperOffice kan effektivisera processerna kring order och offerthantering. Och varför det är värt att investera i en lösning som hjälper er med just det här. Jag heter Jonas Johansson, jobbar som presale här på SuperOffice. Träffar många kunder med många olika behov. Till min hjälp idag så har jag Viktor Olmin från vår partner i Centrum. God morgon, Viktor. God morgon, god morgon. Kul att ha dig här. Kul att vara här. Ja, men det är bra. Vi pratade ju vid innan här och du känns taggad, så det är bra. Din röst är framförallt bättre än min, så jag får be om ursäkt för min skrovliga röst idag, men jag hoppas det funkar i alla fall. Du ska alldeles strax få berätta vilka ni på i Centrum är och framförallt vad Quote Manager är. Men innan det så tänkte jag bara kort sammanfatta lite grann vad vi ska prata om idag. När det kommer till order och offerthantering så är det någonting som allt fler kunder pratar med oss om. De kontaktar oss, de säger att detta är en liten kämpig process och önskar egentligen effektivisera den här processen. Och varför vill man det? Jo, men i och med att det är många steg, det kan vara ibland väldigt komplext, så vill man hitta ett sätt att få ner det här arbetet och minska antal fel helt enkelt, så att man kan öka effektiviteten. Gör man detta på ett smidigt sätt så kan man ju också förhoppningsvis öka sin försäljning och därmed få nöjdare kunder. Jag vet inte om alla känner till det, men i SuperOffice så finns det ju en funktion i SuperOffice Sales där man kan skapa offerter och ordrar med artiklar och prislistor som hanterar rabatter, hanterar godkända nivåer så att man inte ger för höga rabatter och så vidare. Och med Quote Manager som vi ska prata om idag så kan man lägga på en ytterligare dimension av det som redan finns som standard och göra saker ännu enklare. Innan vi drar igång så tänkte jag bara säga att alla era mikrofoner är avstängda, så tyvärr kan man inte ställa några frågor muntligen, men ni får gärna ställa frågor via chatten så ska jag försöka förmedla dem till Viktor så gott jag kan. Nu kom ju första frågan och det var precis det jag faktiskt skulle säga nu, för det här webbinariet spelas in. Så direkt efter webbinariet så kommer ni få en länk där ni kan se på det här om och om igen. Men som sagt, skriv gärna era frågor via chatten så försöker vi antingen behandla dem allt eftersom, eller så kanske vi samlar ihop vissa i slutet helt enkelt. Men ja, Viktor, du får berätta lite grann vilka ni på i Centrum är och framförallt vad Quote Manager är. Så kör igång. Ja, men tack för ordet. Så kort och gott, vi på iCentrum jobbar med anpassade speciallösningar och appar som utvecklas framförallt inom SuperOffice Standard. Och vi är nu efter alla dessa år en av SuperOffices mest anlitade partners. Så vi grundades redan 2013, men den samlade erfarenheten går tillbaka faktiskt över 20 år. Och det är Filip, vår vd och flaggbärare. Han var tidigare konsult på SuperOffice och startade sen i Centrum för att kunna utveckla såna här lösningar som Quote Manager, det vi kommer titta på idag. Men även också andra smarta integrationer som stöttar er användare i SuperOffice i er vardag. Så teamet i sig är ju 15 utvecklare, så vi är faktiskt väldigt techbaserade så sätt. Men vi har även 4 projektledare som jobbar med att stötta våra kunder i deras fortsatta SuperOffice-resa. Utveckla och utbilda, men också en växande sälj- och marknadsavdelning där jag själv sitter. Så vi har ett starkt team bakom Quote Manager. Så här glada är vi faktiskt. Och vi består av, eller det teamet är faktiskt 3 projektledare som hjälper att kravställa, utveckla och inspirera kring hur man kan jobba med Quote bättre. Och sen 3 utvecklare som faktiskt utför jobbet. Och den här produkten har funnits i 4 år. Och vi har mycket erfarenhet just kring en stor variation av kunder och vertikaler. Så att det finns mycket som vi faktiskt kan stötta med. Så vad är då Quote Manager?
Och i grunden, så vi alla vet att någonting som är tidskrävande med försäljning är att just producera offerter och estimat. Och Quote Manager kom till just för att förenkla detta skapandet och att säkerställa att vem som helst egentligen ska kunna hantera att skapa komplexa offerter. Det är ju säljande dokument. Det måste ju säkerställas att dessa är korrekta, inte enbart i sitt estetiska utseende, men också att säkerställa att informationen som förmedlas är korrekt. Så som jag nämnde, den släpptes ju 2020 och på 10 sekunder så är det ju egentligen en flexibel plattform som bygger helt och hållet på SuperOffice standard, där vi då kan skapa företagsanpassningar genom att lägga på lite logik och listor som egentligen redan finns i SuperOffice, men som vi då säkerställer att vi kan göra lite mer saker med. Och du har ju varit med ett tag, Jonas. Jag menar, vad tycker du själv kring vad Quote Manager ger ovanpå SuperOffice standard? Ja, men jag tycker framför allt att det adderar en snabbhet och att, som vi också kommer titta på sen, när man säljer lite mer komplexa affärer där det är lite mer produkter involverade, så går det här betydligt mer effektivt. Så vi har gjort några riktigt spännande lösningar hos våra kunder. Så men det är definitivt våran quote med lite doping, skulle jag säga. Och ja, men varför väljer man då Quote Manager? Och varför vi har det här webbinariet är ju för att visa er som jobbar i SuperOffice och primärt med offerthantering att det finns verktyg som förenklar redan vardag. Så det vi pratar om kring att effektivisera order och offerthantering. Och varför vi har det här webbinariet är ju för att många kanske inte är medvetna om de stöden som finns tillgängliga. Så om ni idag skulle gå in och göra en offert med Quote Manager så kan ni enkelt jobba med saker som grupperade produkter och produktfamiljer. Vi kommer ju kika lite närmare på detta, vad detta innebär när vi hoppar in i själva demot. Men just stöd för olika adresser, det kan ju vara så att fakturan ska gå åt ett håll och leveransen åt ett annat. Detta är ju inte någonting som man kanske har ett enkelt stöd för idag. Vissa av er kanske jobbar med finansiella partners, det vill säga att ja, men det är ju en totalkostnad på det ni säljer, men kunden ska ju få en månadskostnad baserad på en tariff. Detta är någonting vi har byggt ett stöd för. Avtalslängder, kanske inte någonting som heller är så enkelt att jobba med. Och samma sak med återkommande försäljningar, det ska ju vara enkelt att skapa upp dessa på rätt sätt. Avancerade verksamhetsregler är ju också någonting som ofta ligger i bakgrunden och tickar och det kan ju vara svårt att säkerställa att allting blir rätt, desto mer komplexa de här beräkningarna blir. Så det är någonting som vi tar höjd för och jobbar väldigt mycket med för att säkerställa att det blir korrekt för er. Och sen då komplexa offertdokument. Vi pratar ju om estetiken i den quote som levereras och här har vi starka möjligheter att jobba med lite mer komplexa Word och PDF-er, men också integrera mot e-signeringsverktyg och sånt som många faktiskt använder idag. Så alla dessa bitar kan ju ta väldigt lång tid, men med hjälp av Quote Manager så har vi reducerat mycket till några få klick som jag faktiskt kommer visa alldeles strax. Så i ett demo, alltså nu när jag förklarat lite grundläggande hur Quote Manager funkar, så kommer det faktiskt vara ganska intressant när jag visar er hur ni kan använda det. Så det vi kommer gå igenom lite kort är ju naturligtvis inställningar och konfiguration. Det ska vara enkelt att anpassa egentligen varje försäljning, varje offert som skapas till den unika affären. Vi kommer titta lite på hur vi kan jobba, inte bara med produktpaket, som är en av grunderna till varför lösningen finns, men också hur man kan jobba med single products, enklare prissättningar. Rabatter är en viktig sak att ta höjd för. Dels hur man jobbar med rabatter för hela affären, men också på enskilda produktrader. Offertmallar och hur vi skapar upp de här offerterna, viktig del av det hela. Och sen så kommer vi prata lite om, ja men vad händer efter offerten är skapad och affären är klar? Ja men då är det ju många företag som har affärssystem som kanske sitter ihopkopplade med SuperOffice. Hur funkar det? Eller om vi ska göra en orderläggning, kanske skicka iväg till leveransavdelning med rätt information så att man kan påbörja kanske en installation eller en leverans. Så att det finns ju ett längre tänk med det här verktyget också, mer än att bara skapa själva dokumentet och affären så att säga. Så då tänkte jag att vi hoppar in i, ska vi se, ser ni min skärm nu? Vi ser demoskärmen Precis, fortfarande. så då ska vi börja så här, share screen, så tar vi window en. Så, nu blir det korrekt. Bra, då så, nu är vi inne i SuperOffice.
Det stämmer. Yes, så var är det vi egentligen börjar någonstans här, Jonas? Du är ju SuperOffice-killen, så här är ju lite standard för er. Ja, men precis. Och för er som inte känner till den här vyn så kan man ju här skapa sig en ny offert och komma åt de prislistorna som antingen finns i SuperOffice eller som vi hämtar direkt från affärssystemet. Och så går man in och så väljer man produkt för produkt för produkt för att sedan skjuta in detta i sin offert. Och jag tänkte vi skulle kunna ta ett liknande scenario som man faktiskt kan göra i standard SuperOffice fast genom att använda SuperOffice Quote. Och ett fantastiskt bra exempel som du har skrivit här är ju SuperOffice-licenser. Det älskar ju vi att sälja. Så jag tänkte vi kan väl sälja lite SuperOffice-licenser här nu till en början med, Victor. Ja, men det tycker jag. Och den här affären som ni ser har ju idag inga quote lines skapare. Inga aktiviteter ligger heller på den här försäljningen. Så vi kommer ju nu nyttja Quote Manager för att generera upp både de quote-linjerna, produktlinjerna vi ska sälja, men också det här offertdokumentet som ska gå ut. Och det kommer göras och administreras från en och samma webbpanel. Så bara för att ge er en överblick, det vi tittar på egentligen på vänster sida är ju då de olika egentligen grupperingarna, de olika produktfamiljerna som vi har att arbeta med. Så här kan jag ju gå in och i det här fallet välja de egentligen, här har jag en lista på de potentiella produkter som jag vill sälja i det här fallet. Så ni känner ju igen vad SuperOffice har för licenser, här ser ni också de jag vill välja med. Så istället... Du får gärna zooma in lite grann. Yes, för, absolut. Så, nu ser vi kanske lite bättre. Ja, men precis. Tack. Yes. Så här har vi en lista som alla känner igen. Så istället för som tidigare att man går in och väljer dem en och en och massa klick, så kan jag säga att jag ska ha 3 sales essentials, 2 service essentials. Vi ska ha några service premium. Alla ska få synchronizers, då är vi väl 7 och en development tools. Nu har jag valt mina produkter och nu är egentligen nästa steg att generera upp dem. Så på höger sida nu så får vi en matris. Ska vi se. Så nu får vi en matris så småningom där vi har alla våra produkter. Men nu ser vi också, nu blev det ju lite fel. Jag fick bara en av varje. Så då kan jag ju snabbt och enkelt gå in och också ändra härifrån hur många det nu är som jag faktiskt skulle vilja ha. Så uppdateras den här affären i realtid. Vilket naturligtvis gör att saker blir mycket, mycket snabbare och mycket, mycket enklare för mig. Jag behöver inte hela tiden hoppa mellan olika ställen i SuperOffice för att också uppdatera min affär. Så att vi sparar ju väldigt mycket tid här. Den här matrisen är ju helt och hållet uppbyggbar på det sättet som er organisation vill ha. Så det kanske inte är relevant för månadspris. Det kanske inte är relevant att ha rabatt eller TB och totalpris. Det väljer ni helt och hållet själva hur ni vill ha det. Så vi pratade lite om rabatter. Så härifrån så har vi möjligheten att vi kan sätta en rabatt på affärsnivå. Då har jag lagt in en rabatt på hela affären. Alternativt att jag kanske vill gå in och lägga rabatt på produktnivå. Ja, men då kan jag säga att härifrån på bara den här affären ska jag ha 20% rabatt. Och igen, den här kalkylationen sker ju löpande och det blir ju väldigt, väldigt enkelt. Nu har vi en lista med produkter som ska genereras. Så innan vi gör det så kanske vi behöver ställa in lite saker på den här offerten som också gör att dokumenten och affären blir korrekt. Så vi har ju möjligheter via våra inställningar att här kan vi ändra affär för affär till saker som till exempel betalningsvillkor. Ja, men det kanske är 30 dagar som gäller på denna. Betalningstypen kanske ska vara faktura. Leveransen är inte inkluderat i det här fallet och det ska bli en other när det gäller frakttyp. Igen, de här listorna är helt och hållet anpassningsbara för er så att det behöver ju inte naturligtvis gå. Men det bygger på listor som ligger i SuperOffice och är väldigt enkelt att administrera. En annan väldigt häftig sak som vi kan göra är att vi kan ju skapa en... På den här offerten så kan vi också lägga in informationsblock som är unika för varje affär. Så just när det gäller SuperOffice så kanske jag vill ha information om de här olika licenserna jag säljer. Så det kanske är Sales Essentials och Service Essentials som jag ska få in informationsblock om. Ja, men då kommer ju de här genereras på min offert när jag väl skapar den på det stället som jag faktiskt vill ha det. Så visst är det coolt, Jonas, att oavsett vilken typ av licens jag säljer så har jag möjlighet att också anpassa samma koddokument med den informationen utan att behöva klippa och klistra.
Ja, men det är verkligen bra, för det vad många brottas med, det är att man har alldeles för mycket text i sina offerter och man får radera allt eftersom vilka produkter man har köpt. Men här styr man ju detta med en gång då. Så ja, det är bra. Så, och sen om man vill jobba med så kan man ju också se sina licenser här, så Essentials till exempel, så kan jag jobba med styckesprodukter även ifrån en liten lista, så att jag är inte låst till att sitta och arbeta i mitt produktpaket där. Innan vi genererar så ser vi även att vi kan ju räkna saker som TB och TG, och detta är någonting som alltid finns tillgängligt om man vill se det, eller så kan det stängas av. För att generera upp detta så har vi också en möjlighet att plocka upp rätt offertsmall utifrån den här vyn så att säga. Så då har vi i SuperOffice implementation 2023. När jag väljer min offertmall så kommer SuperOffice ta alla de här produktraderna och skapa dem i quote, och då är vi tillbaka till egentligen där SuperOffice standard hade börjat och avslutat. Så nu ser vi att nu är det skapat, och när jag hoppar över till quote eller till aktiviteter och kör en liten refresh, så ser vi att nu har det kommit in en aktivitet. Nu har jag faktiskt genererat en quote i SuperOffice med all den rätta informationen kring affären. Jag har stoppat in mina terms. Jag har gjort lite snygga och snygga bilder. Vi är inte grafiska designers här på Icentrum alltid, men ni ser ju att här kommer det ju in den här informationen som jag valde kring de olika licenstyperna plus en produkttabell och lite annat. Så att vi har ju egentligen på ett klick tagit den informationen vi behöver skapa upp, de produktlinjerna, valt vår mall, och sen har vi genererat den här affären. Jag ska bara köra en liten, ja, precis, den refresh. Så kommer vi också se att quotelinesen är skapade på korrekt sätt. Nu ser vi även här då att på quote så ligger de här skapade och klara precis som man hade förväntat sig. Så det har ju blivit egentligen en enklare process av att göra någonting som ni redan gör idag, med större valmöjligheter att faktiskt anpassa då egentligen den här affären och säkerställa att allting går rätt ut mot kund. Inte Härligt. jättesvårt, eller hur Jonas? Nej, det är smidigt. Och sen så när man har det här dokumentet så är det bara att högerklicka på det i SuperOffice och dra iväg det som ett mejl. Eller så kan man ju skicka det via digital signering direkt faktiskt härifrån. Eller hur? Precis, vi har ju faktiskt inbyggt redan ett stöd för detta. Så för er som jobbar till exempel med GetAccept eller med OneFlow eller med Scrive eller liknande, så kan ni ju snappa upp den här offerten från affärsfönstret och skicka den direkt med ert e-signeringsverktyg från här. Så det blir ju ett one size fits all-verktyg på något sätt. Jag tänker vi kollar på ett annat scenario innan tiden tar slut här, Viktor. För det här är ju egentligen det vi egentligen redan kan göra idag, fast det går lite snabbare. Men säg att vi har en lite mer komplex affär där det ingår lite mer produkter och istället för att lägga till det rad för rad. Hur skulle man kunna lösa det? Jo, så nu kommer vi in till det som är produktpaket. Och det kan ju i våra ögon och i många kunders ögon så innebär ju detta att vi har en produkt där det tillkommer en rad olika produkter. Så bara nu använder vi Volvo här, för att här har vi ju ganska många olika produkter som ingår i den här huvudgrupperingen så att säga. Men när man väljer sin produkt så ska man ju också registrera en rad med underprodukter för att affären ska bli korrekt. Så i scenariot en Volvo så är det ju en motor och lite fälgar och kanske en rain sensor och stereo och sådana saker som alltid ska säljas varje gång vi väljer den här produkten. Så då har vi skapat en lösning där ni väldigt enkelt kan administrera att när ni väljer en huvudprodukt så har ni ju ett par inkluderade produkter som alltid följer med, men också då möjligheten att inom den här produktfamiljen välja de tillval som ni faktiskt behöver. Så i det här fallet, ja men Jonas, han är inte jätteduktig på att parkera, så han får en parking sensor och en kamera. Han gillar att åka skidor, så han kan få en roof storage box också. Så har vi ju den kompletta bilen för Jonas. Och nu när vi genererar upp detta så ser vi ju här till höger att helt plötsligt så får vi ju den här informationsboxen igen med då egentligen lite text, bilder och sådana saker som följer med. Precis, så matrisen blir densamma. Här kan vi också välja att kanske inte presentera lite saker. De sakerna som är inkluderade kan vi ju faktiskt stänga av så att de registreras till exempel i offerten, eller de registreras i ert system, men offerten så kommer inte de synas, för att det kanske inte är viktigt för detta att vara kundvisande så att säga. Har du råd att betala den här med en gång, Jonas?
Nej, det blir tufft för mig. Så jag skulle gärna vilja ta den på lite finansiering. Hur skulle jag lösa det? Yes, vad säger vi? 24 månader ungefär. Det blir Då har kanon. vi möjligheten också att här kan vi ju se lite hur det funkar med finansiella partner. Så nu är det ju till exempel via Nordea och den tariffen då som Nordea har, så har ju vi möjligheten att i det här fallet räkna ut lite hur mycket det här faktiskt kommer kosta över tid för Jonas att också köpa. Så då blir det ju att affären registreras för enligt huvudpriset, men kunden kommer ju få en offert sen enligt då den kalkyl som är för den här tariffen som faktiskt går ut. Och då blir det ju en omkalkylering, men då sköter ju systemet det hela. När jag genererar upp den här sen så kommer ju det bli på samma sätt som tidigare. Så jag skapar upp den här affären lite snabbt bara så att vi har den redo. Och då kommer vi ju naturligtvis, vi behöver inte kika på offerten igen, ni ser ju hur det ser ut, men principen är ju densamma. Att jag har tagit en ganska komplex produkt med många underprodukter som måste följa med och egentligen med ett klick så har jag genererat upp, vad blir det här? 10-9 stycken quotes, lines i SuperOffice för att få den här affären att bli komplett. Om du uppdaterar försäljningen här en gång, Viktor, så en väldigt bra sak med att jobba med artiklar och med quote manager och även SuperOffice standard quote är ju att när man gör det så uppdateras ju värdet på försäljningen Precis. med rätt värde automatiskt också, vilket gör att pipen blir ju helt rätt baserat på vad man faktiskt har offererat. Precis, och vi ser ju även här då att det finns ju en rad med produkter som ligger nu på den här affären. Det här är ju någonting som kanske behöver gå iväg till en annan del av företaget också. Visst kan det vara så, Jonas? Ja, men precis. Det är ju samma sak som när vi säljer SuperOffice eller när man säljer en bil. Det är någon som säljer det, men sen så är det någon som ska leverera det och då vill man ju lämna över det till någon. Så. Precis, så detta ligger ju lite utanför eller själva produkten Call Manager, men vi vill prata lite snabbt om det för att många jobbar ju med en förlängd process där man till exempel behöver skicka den här ordern till ert affärssystem. Ofta så kopplar man ju sitt CRM där säljarna jobbar till affärssystemet där ekonomi sitter. Då ska ju vi kunna trycka iväg den här informationen och då gör vi ju det direkt via skicka orderknappen. Och lite det som Jonas var inne på också, att vi har ju möjligheten att även skapa en arbetsorder. Det vill säga att när vi lämnar över den här kanske till leverans eller till installation eller till fabriken som ska göra produkten, ja men då ska vi ju ha ett överlämningsärende som en annan del av verksamheten kan jobba i. Så då finns det ju en flik för detta där man kan via ett formulär fylla i väldigt snabbt och skapa upp ett serviceärende, en arbetsorder i det här fallet, som sen alla de här produktraderna kommer ligga med i och ett serviceärende kommer skapas upp för en annan del av bolaget att faktiskt jobba med. Så då blir det ju en kvalitetssäkring i hela processen, hela kedjan genom bolaget där vi minimerar risken för att saker blir fel. Coolt, tycker jag i alla fall. Ja, och det som är fint här, det är ju att vi i grund och botten hela tiden använder SuperOffice standardfunktionalitet. Den här överlämningen, det blir ju, genererar ju ett ärende i SuperOffice Service och så jobbar man vidare där. Fick en fråga här, vad skillnaden mellan Quote Manager är och Quote. Och Quote är den som i SuperOffice ingår i SuperOffice Sales Premium. Där har man möjlighet att lägga till de här artiklarna så att man kan skapa offerter en och en. Och Quote Manager är egentligen det gränssnittet som Victor har visat nu. Att man kan lägga till alla på en gång. Man kan skapa det här med finansiering. Man kan jobba med arbetsorder. Man kan jobba med bundlade produkter. Hoppas det var svar på din fråga där, Anna. Ja, där finns det SuperOffice Cloud om man har SuperOffice Sales, som sagt. Det ingår inte i Sales Essentials, så man måste ha Sales Premium-licensen. Men det ingår i både Cloud och i våran on-prem-version. Bra, Ja, Viktor. Då går vi vidare. jag tänkte bara, vi går igenom lite bara det som händer i bakgrunden. Som sagt, att nu har jag sett hur enkelt det är att skapa offerten. Så jag kan ju bara nämna lite saker som sker i bakgrunden när vi har möjlighet att ihop med er
skapa olika typer av affärsregler som man kan applicera för att försäkra sig om att egentligen viktiga delar kommer med i offerten oberoende av vem som skickar dem, så att offerterna blir konsekventa. Det är ju fruktansvärt viktigt att man inte sitter med olika personer som gör olika saker. Man vill säkerställa att det är samma sak hela tiden. Alla är ju inte jätteduktiga på matte, det vet vi ju. Och här underlättar det någonstans att möjligheten att inte göra fel. Så lite av de beräkningar som vi har idag som vi kan ta som exempel. Här till exempel beräkning av TB och TG så att man kan få en indikation på om affären är lönsam eller inte. Vi kan till exempel göra saker som att lägga en färgkod på en produktrad om en rabatt är inlagd som är för hög eller liknande som gör att affären inte blir lönsam. Vi kan jobba med saker som fraktkostnader. Det är ju inte jätteenkelt och det som man lägger till ovanpå en affär för att det ska följa med. Saker som rabatter. Här kan man också skriva lite regler som då styr hur mycket rabatter som får ges och så vidare. Låsat så här högt kan vi inte gå eller liknande. Den här produkten får vi inte ge rabatt på. Och vi kan även skapa triggers. Om vi tänker till exempel att vi väljer en produkt. Ja, men då måste ju produkt två komma med också för att de håller ihop och så liknande. Så egentligen är bara fantasin som sätter gränser, som vi säger så fint, the sky is the limit på de här sakerna. Och sen affärssystem är en jätteviktig del i många verksamheter. Och här handlar det mycket om att minimera risken för dubbeladministration. Och att all masterdata på gällande produktinformation ska ligga på ett one source of truth så att säga. Och för många så är ju den säkra källan affärssystemet. Och på så sätt väljer man att integrera affärssystemet för att synka då med QM. Så den här egentligen masterdatan kan vi anpassa på fältnivå i SuperOffice för saker som terms och villkor, olika leveransadresser och andra adresser som SuperOffice inte tar höjd för eller kanske vet om att de finns. När vi skapar den här ordern, jag menar, ska det bli en faktura direkt, ska det bli en order direkt, alla de här sakerna kan vi lösa egentligen utifrån från den tidiga processen. Och då ERP-anpassningen att det finns processer och rutiner som SuperOffice behöver känna till så att de är korrekta. Så att även ekonomi kan ju sitta i affärssystemet men säljarna tar höjd av det genom en integration. Så att säga. Det kan vara tvåvägs, det kan vara envägs, helt och hållet upp till er. Och sen så innan jag avslutar så tänker jag bara igen gå igenom lite det vi sa med orderläggning och att administrera överlämning av kunden, till exempel för en installation eller vad det nu må vara, kan ju vara väldigt viktigt. Och all relevant information kopplat till affären kan man ju då vidarebefordra till handläggare för att vidareadministrera. Och SuperOffice har ett fantastiskt stöd för detta, för att kunna automatisera en överlämning, skapa flöden där information snabbt och enkelt kan skjutas till rätt personer inom bolaget och så sätt minimera risken för fel. En fråga där, Viktor. Ja. Om du går tillbaka där, skriver du lite automatisera workflow-processer. Mm. Och vi har fått en fråga här. Kan man skapa upp försäljningar som per automatik går vidare i ett överlämningsärende eller måste säljaren välja det? Nej, det är ju helt och hållet upp till er. Vi kan ju skapa en logik egentligen att säga att när en affär sätts som såld så drar ju nästa process igång. Ja. Så att det är väldigt enkelt för oss att skapa de här skripten och vi har ju egentligen en rad olika kunder som jobbar på alla olika sätt så vi har väldigt mycket erfarenhet. Så ta kontakt med oss i efterhand så kan vi kika lite på just hur ni vill arbeta och hur vi skulle kunna lösa det för er. Ja, en till fråga. Är Quote Manager endast tillgänglig i cloud? Nej, utan det funkar på för er som har en on-prem-installation också. Så att vi är inte låsta till någonting, utan det är, så länge det, ja, det funkar. Så länge ni har rätt SuperOffice-licens. Vad bra. Mm. Ja, men vi har en minut till godo. Och sitter ni nu och har lite frågor om ja, men hur skulle det här kunna funka hos oss? Hur skulle vi kunna dra nytta av det här? Ja, men kontakta er säljare eller er ansvarig partner. Kontakta mig eller Viktor. Så bokar vi in ett möte och tittar på det tillsammans. Mm. Och sen en sista sak då. När man väl har gjort sin offert och sin order och någonstans har skapat någon form av avtal. Så vill man ju också kunna hantera det avtalet och det kommer jag och du, Viktor, prata lite grann om nästa webbinar som handlar om en annan produkt som heter Contract Manager som kommer vara den 25 oktober. Mm, verkligen, det är jättespännande och bra sak att kunna faktiskt veta vad gäller med mina avtal, hur automatiserar jag påminnelserna om när saker ska löpa ut och vilka avtal jag har och så vidare. Så att
det finns ju en röd tråd genom allt vi gör här på Icentrum, och egentligen detta är ju nästa steg i vad som händer efter vi faktiskt har skapat, skickat och gjort vår försäljning. Ja, men precis. Den här finns inte riktigt än tillgänglig på vår sida. Den kommer komma upp inom kort, och ni kommer också få ett mejl där ni kan anmäla er. Så jag hoppas att alla som har varit med idag även kommer då. Tack för bra frågor och tack för ditt deltagande. Men vi tackar för oss där, Viktor, tror jag. För nu är det klockan 30. Ja, det var ju på pricken som vi löste det, så tack för en bra partnerskap, tycker jag. Ja, tack ska ni ha. Underbart. Ha en trevlig dag.